Alltså, det här är det sjukaste jag någonsin varit med om. Varför är det som händer där egentligen? Alltså, det är inne i kärnan, va? Ja, det är inne i apartment sen. När jag sitter i en garage med sin jävla ficklampa och lyser så skrek han ju ruining my game experience helt plötsligt. Han är så mycket aktiv hela tiden. Var i Balota är det han sitter? Är det precis bredvid här? Det är inte ens i Garage sa du va? Balota, det är liksom inne i apartment sån här typ. Jaha. Vänta, vad fan är det där? Tyckte det såg ut som att det ligger en jävla sniper rifle i en hatt va? Ja, det gör inte. Det var ingenting istället. Så. Jag vill istället om man använder bajonetten på vapnet. Det är helt insane, alltså om jag kan använda den till typ sticka ihjäl zombies och sånt. För då kan du sticka den från sjukt lång range ifall du kan ha den på den rangen. Det är som ett jävla spjut.